äggknoppen. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing ska få göra äggknoppar idag. Okej, allihop. Okay. Någon som är sugen på att göra något alldeles extra idag? Ja! Ja! Vad är det vi ska göra? Vad är det där för någonting? Åh, det här är en äggknopp. Sån vill jag ha. Jag också, jag med. Ja visst, ni ska få göra varsin. Oj, är det där gräs? Nej, Pando. Det kallas krasse. Aha. Det går att äta. Ja, jag vill smaka. Flopp klipper håret på äggknoppen. Jag vill smaka. Det är riktigt gott. Smaka får ni se. Smarrigt. Jag gillar det. Det gör jag också. Blä. Men Pando. Då så allihopa. När ni gör en egen ska ni först ge ert ägg ett ansikte. Okej. Jag gör den som är glad. Den heter Äggis. Jag ska kalla dig för Skalia. Min är ett monster. Den heter... Min heter Sola. Hon ser precis ut som jag. Varför inte Äggis något hårflopp? Det börjar inte växa förrän du planterar fröna. Jaha. Här, en liten blöt bomullstuss och sätta ner i er äggknopp. Oh, så här. Ner med dig. Ner med dig. Jaha. Är ni klara att odla lite hår? Håll fram handen. Men det där är ju frön. Det stämmer, Sola. Och de ska ni stoppa ner i äggen. Ja, de här små fröna har mycket jobb framför sig. Det tar tid för dem att växa ut till äggknoppshår. Så där är små frön. Hoppsan, det ska växa fint hår från er. Det växer inget, Amma. Det börjar inte växa med en gång, Bing. Inte. Det tar en vecka innan era äggknoppar fått lika långt hår som min hade. Hur lång är en vecka? Det är 7 sovnätter. Vad, 7? Oj, 7. Det är jättelång tid, Amma. Ja, de behöver 2 saker som hjälper dem att växa. Massor av ljus och så vatten. Så, nu får ni sätta dem här, uppe på bänken. Och så vattnar vi dem varje dag. Men jag vill inte vänta i 7 sovnätter. Ja, men du kommer att märka skillnad redan efter en dag. Jaså? Då så, äggknoppsmakare. Nu är det dags för lek. Tjoho! Ja, ja! Vi leker något kul tillsammans. Nu vet jag. Du kan leka te också. Jag åker ruskarna. Hur är det med dig, Bing? Jag sover en stund, så att Äggis hår ska växa. Vi går och tittar. Äggis! Oh. Du måste vänta tills håret växer ut, Bing. Men jag sov ju lite nyss. Åh, vännen. Jag vet att det är jobbigt att vänta. Men det måste vara en ordentlig sovnatt hemma hos dig. Amma, får jag gå ut och leka lite? Det var väl en bra idé. Häng med, Bing. Vill ni ha lite te, Amma och Flopp? Ja, tack. Det ska vara gott. Följ med här, Äggis. Det är mycket ljusare där ute. Ja! Äggis, du ska få lite vatten. Vad ska du göra för något? Amma sa att Äggis behöver mycket vatten för att få hår. Så nu ska jag få det att växa. Aha! Nu ska du få vatten, Äggis. Åh, nej! Äggis! Nej! Hur gick det med Äggis? Kära någon. Oj då, Bing hade sönder sitt ägg. Hur gick det här till då? Jag ville få Äggis att växa fortare. Stackars Äggis. Jag gav honom en massa vatten med slangen. Oj då, han kanske fick lite för mycket vatten, Bing. Ja, går och laga honom, Amma? Nej, tyvärr inte. Han är för trasig för att kunna lagas. Äggis är trasig, men det är inte fröna. Kan Bing få göra en ny istället? Skulle du vilja göra det? Ja, tack. Okej. Okay. Ja, vad bra! Kom nu, Bing. Här. Men jag har inget äggskal. Du kan väl använda det här? Oj.
Oj. Ja, du kan rita på andra sidan. Ja. Kolla, Flopp. Det är äggis. Ah, hej på dig, äggis. Här är några frön, äggis. Vill du ställa äggis bredvid de andra äggknopparna? Ja. Kom då. Här får du stå, äggis. Tillsammans med dina kompisar. Vad är det där för någonting? Jo, här ska ni få se. Det är en tabell som visar hur många dagar som det tar för en äggknopp att växa. Oh. Ni kan färglägga ett ägg om dagen i tabellen. Ja, fyll i det första, Dubing. Sådär. Vi ses imorgon, äggis. Det var väl bra, Dubing. Jag gjorde en äggknopp som hette äggis. Men jag ville inte vänta i 7 dagar på att han skulle få grönt hår. Så jag gav äggis för mycket vatten med slangen. Och då gick han sönder. Och det var ju inte meningen såklart. Men jag fick göra en ny äggis. Och den här gången väntade jag i 7 dagar. Tills han fick hår. Att lära sig vänta, det är någonting för Bing. Kolla på äggis hår. En ny vän. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Vi kastar boll i parken idag. Är du med nu då? Oh. Det var snyggt fångat. Ta emot. Jättebra. Hoppsan. Flopp. Oj. Kolla, det kom en hund. Hej på dig, boven. Kom tillbaka. Där är den ju. Vänta lite, Bing. Vi vet inte än om det här är en snäll hund. Oj. En duell hundar kan bitas lite. Oj. Men den har min boll. Ja, vi kan ta tillbaka den. Men först måste vi bli vänner med hunden. Hur då? Vad sägs om att jag blir vän med den först? Och sen kan du göra som jag. Okej. Okay. Först håller du fram handen lågt. Så att hunden kan lukta på dig. Nu slickar hunden på dig. Titta, den viftar på svansen. Det betyder att den är glad. Oh. Nu kan du också bli vän med hunden. Oh. Så ja. Bara håll fram handen lågt. Titta vad han luktar på mig. Det kittlar. Det är så hunden visar att den gillar det. Den tycker jag smakar gott. Kan jag klappa den nu, tror du? Ja visst, försiktigt. Pälsen är mjuk och skön. Ja. Vad heter den? Det vet jag inte, Bing. Får se, nej, ingen namnbricka. Den kanske har sprungit bort. Kanske det. Jag kan inte se någon som letar efter. Kan vi behålla den? Nej. Jaså. Men vi kan se efter den tills ägaren kommer tillbaka. Ja. Den vill också leka med bollen. Ja. Usch, den är kladdig. Asch, det är inte så farligt. Vi kan tvätta händerna senare. Det var jättebra fångat. Kom igen. Ta den. Duktig hund. Ja. Vad snabb du är. Ja, den är snabb. Oj, nu sprang den inte efter bollen. Nej. Vad gör den nu då? Jag tror den luktar sig till vad bollen tog vägen. Oj. Det var precis vad den gjorde. Just det. Nej, men vart tog den vägen? Vi får se efter. Okej. Den hittar bollen igen. Ja, och den gjorde någonting annat också. Usch, blävoven. Titta vad du har gjort. Ja, alla behöver ju bajsa, Bing. Inte här ute i parken. Precis. Det finns särskilda papperskorgar till hundbajs. Det brukar vara en bild av en hund på dem. Oj, titta! Där är en sån! Aha!
Du bajsade på gräsmattan. Kom här, boven. Åh, blä. Det är så äckligt. När man har en hund så måste man göra både de äckliga och de roliga sakerna. Oj. Ja. Nu måste du verkligen tvätta händerna när vi kommer hem sen. Precis. Oh. Kom här, boven. Oh. Den tycker om mig, Flopp. Ja, det gör den. Jag tycker också om den. Kan vi behålla den nu då? Tyvärr inte. Den är fortfarande inte vår. Strimma! Men här kommer Gina. Oj. Hejsan, Gina. Hej, hej. Det verkar som om hunden heter Strimma. Åh, men jag vill ju behålla den, Flopp. Den är min vän. Jag vill inte att den försvinner ju. Jag förstår det. Hej på dig, Bill. Hallå där, Mulle. Och hej på dig, Flopp. Hejsan. Har du sett efter Strimma? Ja, det har jag. Och Strimma tycker om mig. Ja. Ja, jag märker det. Vet du vad? Hon är Mulles syster. Strimma är en hundflicka, Flopp. Precis. Duktig tjej. Mulle och jag ser efter Strimma varje tisdag. Jag tycker om henne. Ja, hon är en jättefin vovve, eller hur? Och hon är lite busig också, smiter iväg när vi är ute och går. Det kittlar. Hundar verkar trivas med det. Flopp plockade upp hennes bajs. Och jag lärde henne att fånga min boll. Så här. Strimma leker bara med folk som hon verkligen gillar. Skulle du vilja leka med henne nästa vecka också? Ja, tack! Det vill jag gärna! Vilken jättefin idé! Tack snälla, Gina! Vill du hålla hennes koppel medan vi går tillbaka till min glassbil? Ja! Kom här, Mulle! Jag ska få leka med Strimma igen! Redan nästa tisdag! Precis! Det var väl bra det, Bill? Du är en fin hund, Strimma! Jag träffade en hund i parken. Hon heter Strimma. Du måste låta en hund lukta på dig så ni blir vänner. Och sen kan ni leka. Hon bajsade en stor hög. Blä! Jag tycker om henne. Jag ville behålla henne. Men sen kom Gina. Och hon sa att Strimma är Mulles syster. Och att hon skulle ta med henne hem. Och då blev jag ledsen. Men Gina sa att jag kunde få leka med henne på tisdag. För hon är min nya vän. Hundar, det är någonting för Bing. Och Strimma trivs med mig. Lunch. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Undrar vad Bing får till lunch idag. Det blev ett pastahus. Pastahus. Nu är det din tur. Nu blev det en pastabåt. Oj, en pastabåt. Den var bra. Jag vet. Det är vågor på havet. Ni har gjort en fin bild av vår lunch. Det är mycket pasta kvar, mamma. Tack ska du ha. Vad får vi till lunch idag? Ja. Vi ska äta ärtepärtepasta. Vad gott. Det är det bästa jag vet. Vad är pärte? Ärtepärtepasta. Ärtepärtepasta, Bing. Jaha. Det är pasta med ärtor och morötter och det är jättegott. Ja, det är det. Får vi hjälpa till? Ja, klart ni får. Ja! Ni får bli köksmästare. Vad är köksmästare? En köksmästare är väldigt bra på att laga mat. Just det. Jag är jättebra på att laga mat. Jaha. Först vill jag kika på köksmästarnas händer. Hörni, de behöver verkligen tvättas innan vi sätter igång. Okej. Plask. Nu är det din tur, Sola. Då så, köksmästare, plaske, plaske. Är ni klara? Ja. Vi börjar med morötterna. Mums. Morötter är det bästa jag vet. Sola, du kan få skölja morötterna. Ja! Köksmästare Bing, du kan bara bort dem till skalningen. Ja!
plask. Okej. Plask. Här är en jätteknaprig morotsplask. Åh, tack för det. Och den här är den orangeaste. Ah. Och en till. Åh, vad härligt. Oh. Och nu då? Nu tar vi ärtorna. Ja, men det här är inte ärtor. De är kvar i skidorna. Jaha. Sola, vill du visa Bing hur vi får ut ärtorna ur skidorna? Ja visst, så här gör man. Först klämmer man till så det låter plopp. Oj. Och sen pop, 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 plopp, plopp, pop. Flopp. Kolla på ärtorna. Oj. Oj, den här försökte vi smita. Flopp. Oh, plopp. Plopp, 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 perfekt ploppat, köksmästare. Vad ska vi göra nu? Jo, nu är det dags att duka. Kom igen, Sola. Nu dukar vi. Här sitter jag, köksmästare Bing. Får jag sitta här, köksmästare Sola? Det går bra, köksmästare Bing. Okej, kom så fortsätter vi duka. Sådär ja. Och den ska ligga där. Där. Du, Anna, ska vi ha några blommor? Ja visst, ni kan plocka några på balkongen. Ja, häng med Bing. Åh, vi kan väl plocka dem orangea. Åh, det blir fint. Titta, vi plockade de här fina. Ja, titta. Då så. Då är lunchen snart färdig. Oj, oj. Ni får tvätta händerna, hörni. Va? Va? Igen? Ja. Kom igen, vi tvättar oss fort. Plask, plask, till plask. Plask, plask, plask. Vi är klara. Och vad är ni klara för? Ärtepastapasta! Åh, oh, det där ser gott. Ja. Här kommer det. Åh, titta. Oj då. Oj. Oj. Vad är det, Bing? Jag tycker inte om det. Åh. Varför tycker du inte om det? Det är liksom ihopblandat. Men du gillar ju morötter, Bing. Och ärtor. Och pasta. Ja, det gör jag. Men jag gillar inte när de är så blandade. Jag förstår. Det är ingen fara, Bing. Det är din lunch och då ska du få äta den precis så som du vill. Mm. Här, varsågod. Vad ska den för? Det är en oblandare. Åh. Oj. Tack ska du ha, Anna. Jaha. Morötter. Så jag kan oblanda mina morötter och ärtorna och pastan. Åh, skulle jag också kunna få en oblandare, Anna? En oblandare till. Det ska bli... Varsågod. Okej, börja med morötterna. Är ni klara? Ja! Morot, morot. Den här oblandaren är jättebra. Vad fint. Mina morötter är oblandade nu. Och nu ärtorna. Okej. Ärta, ärta, ärta. Mina ärtor är oblandade nu. Och till slut pastan. Pastan, pastan. Men pastan är ju redan oblandad. Jag gillar inte när det är oblandat. Då kan du ju bara blanda ihop det igen, Sola. Just det! Ja, precis. Det är jättegott. Det var väl bra det, Bing? Mm. Visst blev det bra, Sola? Vi hjälpte Amma att göra lunch. Och vi sköljde morötterna. Och vi ploppade ärtorna. Och jag trodde jag skulle gilla ärtepartepasta. Men det gjorde jag inte. För mina ärtor... Och mina morötter och all pastan var ihopblandade. Men då hämtade Amma en stor slev och vi oblandade det. Och det smakar jättegott. Sola vill ha sin ärtepartepasta på ett sätt. Och jag vill ha min på ett annat sätt. Men det gör inget. Man kan äta sin pasta precis som man vill. Lunch. Det är någonting för Bing. Min. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing har varit ute vid havet idag. Åh, det där var jättekul! Alltså. Eller hur, Pando? Det här får vi göra om! Titta!
Hej då, bussen! Hej då, bussen! Det är så härligt på stranden. Jättehärligt! Ska vi åka dit igen någon annan dag? Ja, gärna! Ja, det låter toppen! Hej då, Bing! Pando! Du får inte gå hem än. Mm-hmm. Du låg ju Bulleribo hemma hos mig. Bulleribo! Ja visst, du behöver Bulleribo. Det är ju snart läggdags. Bulleribo! Bulleribo! Är du här? Var är du? Så där ja. Där är du ju. Vi kan väl visa Bulleribo vad vi har hittat? Ja! Titta, Pando! Oj, mina snäckor! Vill du ha en kopp te, Ella? Tack, gärna. Den här gillar jag. Men den här gillar jag allra bäst. Den hittade jag. Den är min. Du kan få den här. Den liknar en morot. Morotsnäcka. Nom, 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 nom. En till mig och en till dig. En till dig. En till mig. Och en till mig. En till dig. Och en till mig. Flopp! Kom och titta! Jag fick en randig snäcka. Oj, vad de är fina. Det luktar precis som det gör vid havet. Ni kanske till och med kan höra havet. Nu skojar du, Flopp. Havet är inte här inne. Hör själv. Jag kan höra havet. Oj, kan jag också få höra? Ja visst. Jag hörde jag också. Lyssna. Ja. Pando, börjar du bli trött? Nej. Vi leker kurragömma. Ja. Fast det är ju snart läggdags. Vi kan väl lycka en gång? Bara en gång då. Jag gömmer mig. Jag letar. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Nu kommer jag. Är du beredd, Pando? Pando är väldigt bra på att gömma sig. Är han där? Nu vet jag! Här! Ja. Okej. Och han är inte här. Flopp. Jag kan inte hitta honom någonstans. Vill du ha lite hjälp att leta? Ja, gärna. Då så. Ska vi leta på övervåningen? Okej. Vad tror du han kan vara? I mitt rum. Vi kikar där. Pando snäcka! Titta, Flopp! Pando gömmer sig där borta i min säng. Jag tror inte att han gömmer sig, Bing. Titta. Han sover! I min säng! Vakna, Pando! Oj, Bing. Vilket bra gömställe. Han gömmer sig inte. Han sover. I min säng. Snälla, kan du få honom att vakna, Flopp? Ifall du hade somnat, hade du velat att jag väckte dig? Nej. Men hur gör vi med mig då? Var ska jag sova? Här är din säng. Den är stor nog åt båda två. Så får Pando sova över här. Ja, alltså, vad sägs om att du och Pando delar på sängen? Men Pando har inte på sig sin pyjamas. Nej, jag tror han var för trött. Ja. Oj, får jag lägga mig utan att ta på min pyjamas? Ja, visst. Jag måste gå och kissa. Bra idé. Vi borstar tänderna också. Kom nu. Det känns konstigt att ligga åt det här hållet. Hopp, hopp. Varsågod. Kan du lägga den bredvid Pando, snälla Flopp? Ja, visst. Så han kan föra havet.
när han vaknar. Åh, det kommer han tycka om. Ja, det var snällt av dig, Bing. Här. Skutte. Natti, natti. Sov så gott. Godnatt, Flopp. Godnatt, Bing. Godnatt, Ella. Vi ses imorgon, Pando. Jag och Panda åkte till stranden. Och vi delade på våra snäckor. Och jag fick en som liknade en morot. Panda fick en som var randig. Och den låter precis som havet låter. Sen så lyckte vi kunna gömma. Och Panda gömde sig i mitt rum. Och så somnade han i min säng. Och det gillar jag inte alls. För det är min säng och inte Pandas säng. Men då sa Ella att han kunde få sova över. Att dela med sig, det är någonting för Bing. Och jag tog inte på mig min pyjamas. Inte din. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Vi ska gå ut och handla idag. Titta, där är Algot. Hej, Algot. Hej på dig, Algot. Hej, Sanella. Nej, men hej, Bing. Flopp har skrivit vad vi ska handla. Och jag ska hjälpa till. Jaha, hej, Flopp. Hej, Sanella. Vad ska vi köpa först? Vi får se efter. Först ska vi ha salladshuvud. Salladshuvud? Oh. Sådär. Tackar så mycket. Och dessutom behöver vi 6 morötter. Oh, de kan jag hämta. Morötter. En... 2, 3. Nu har jag 3 stycken. Vad bra. Och här har vi 4, 5 och 6. Morötter är det bästa jag vet. Ja. Och de här ser jättegoda ut. Är det något mer vi ska köpa? Ja. Ägg. Här. Oj. Oj, ta det försiktigt. Ja, ägg kan lätt gå sönder. Jag förstår. Så ja, bra gjort, Bing. Det var allt vi behövde. Jag glömde visst en sak. Vadå? Något gott som vi kan ha till efterrätt. Oj, vadå för gott? Ja, har du lust att välja någonting? Ja, jag är duktig på att välja. Ja, de här. Kan vi ta de här? Snälla, Flopp. Ja, visst. Morotsmuffins. De tycker jag också bäst om. Den här är till mig. Och den här, den är till Flopp. Ett utmärkt val tycker jag. Då sa, vad är det hela? Ja, jag tror faktiskt det. Ett salladshuvud. Och 6 morötter. Och så ägg. Åh, oh, kära någon, är det här sprucket? Nej, jag tror det är helt. Så bra. Ja, varsågod då. Det blir 45 kronor. Ha en fin kväll. Tack ska du ha. Var tog Bing vägen? Kom, Bing. Nu går vi hem och lagar middag. Oj, ja, middag. Där är du ju. Kom nu, så går vi. Hej då, Flopp. Hej då, Bing. Hej då, Ella. Hej då, Algot. Flopp, får jag hjälpa till att laga maten? Ja, visst. Det vore jättefint. Ursäkta, jag försöker hitta biblioteket. Ja, visst. Du följer den här vägen till korset. Sen tar du höger och sen vänster vid trafikljuset. Sen ser du biblioteket på höger hand. Jaha, okej. Tack så mycket för hjälpen. Ja, varsågod. Ha det så bra. Hej då. Vad har du där för någonting? Det är en klubba med jordgubbssmak. Var har du fått den ifrån? Den är min. Jag hittade den i affären. Och har vi betalat för klubban då? Nej. Jaså.
Men om vi inte har betalt för den, är det tyvärr så att den fortfarande tillhör Ella. Oj, får jag behålla den? Nej, Bing. Den är inte din. Varför då? Ja, om du tar något utan att betala för det, är det inte bra, eller hur? Det kallas stjäla. Oj, jag kan ge tillbaks den. Ja, du kan ge tillbaks den. Men tror du att det är någon annan som vill köpa den nu? Nej. Jag har ju slickat på den. Precis. Vi kan inte lägga tillbaka den. Jag visste inte att det var ett stjäla. Förlåt, snälla Flopp. Vet du vad? Ska vi gå tillbaka och prata med Ella? Okej. Ja, kom då. Hejsan, Bing. Hejsan, Flopp. Redan tillbaka. Hej igen, Ella. Hejsan, Ella. Säg som det är, du. Jag vill säga förlåt, Ella. Säga förlåt? För vad då? Jag tog din klubba och jag visste inte att det var ett stjäla. Och nu har jag slickat på den. Jaha, okej. Kan du ge den till mig då? Ja. Tack ska du ha. Du borde inte ha tagit klubban, men det var väldigt modigt av dig att komma och säga förlåt. Åh, tack. Det var snällt sagt. Jaha, ja, nu betalar vi för klubban. Varsågod. Tack för det. Jag vet. Jag kan betala för klubban med den här. Åh, tack så mycket. Det var väldigt snällt av dig. Men det behövs inte. Flopp har redan betalat för klubban. Så här, bäst att du tar den här. Tack så mycket. Det var väl bra det, Bing. Kom nu. Hej då, Ella. Hej då, Bing. Hej då, Flopp. Hej, Svejs, Ella. Jag hjälpte Flopp att handla mat till vår middag. Och jag är bra på att hjälpa till. Men sen tog jag en klubba i affären utan att betala för den. Det kallas för att stjäla. Och det får man inte göra. Och jag kunde inte lägga tillbaka den. För jag hade ju slickat på den. Så då sa jag förlåt till Ella. Och sen så betalade Flopp för klubban. Och jag gav Ella min morotsmuffin. Men hon sa nej. För den var ju min nu. Att säga förlåt, det är någonting för Bing. Kan vi äta våra muffins nu, Flopp? Ja.